Vi vet ju att många studenter på Malmö högskola har idéer som de vill utveckla och företag som de kanske vill komma vidare med. Och då vill vi vara här och erbjuda ett stöd. Visionen med programmet är ju att hjälpa studenter att våga. Och våga satsa på sina idéer och ta dem vidare. På Malmö högskola så vill vi visa studenter att företagande kan vara en alternativ karriärväg. Och tro på sig själv. Vi vill att våra studenter ska få en koppling till näringsliv och få kontakt med ledare och chefer och entreprenörer som kan inspirera dem. Vi har låtit studenter pitcha för investerare men också för våra affärsutvecklare här på Malmö högskola. Mentorn är ju ofta en person med gedigen erfarenhet av att driva företag, starta företag, ledare eller erfaren specialist. Jag skulle absolut kunna rekommendera någon att delta i ett sånt här mentorsprogram. Du lär dig också mycket av dig själv, alltså det blir utvecklande för dig själv som person och också som framtida företag och entreprenör. Den 4 oktober om en månad så är det tanken på att jag kommer ha lansering för mitt företag. Men mitt stora hinder har väl hela tiden varit en själv, att man inte har vågat ta det där första steget och försöka på något sätt att komma vidare. Så därför sökte jag till det här mentorsprogrammet. Jag har fått den kompletteringen jag har sökt, att det är någon som bekräftar detta behöver du tänka på och detta kan du släppa för det är inte ens relevant. Visst, all information finns ute på nätet, men var ska man börja? Med en mentor så får du svaren alltså, med detsamma. Det har varit en mycket lärorik och spännande resa. Mentorskapsprogrammet har också öppnat andra dörrar. Som till exempel så har jag blivit introducerad till Leapfrog som stöttar en rent finansiellt att kunna satsa tid på sitt företagande. Och det är jätteviktigt att man kan lära sig också att vara sig själv. Självkänsla, självförtroende, vem är jag? Mentor kan ge jättebra för folk som jag precis påbörjat till att bli företagare. Jag jobbar på Pastor på AB och jag har sökt upp mig som freds. Efter att ha jobbat där 24 år så jobbade jag precis där som anställd. Det var ångest att trycka på den här knappen när jag skulle skicka iväg detta meddelande till min chef för att jag säger upp mig. Men nu har jag gjort det, så nu är det klart. Så nu är jag borta. Så nu kör jag eget. Jag lever i en helt annan verklighet eller värld än vad min adept gör. Alltså jag kan inte riktigt relatera till vad det är hon egentligen vill. Och jag ser det som en styrka. Jag ser att det gör att jag kan göra mycket mer för henne. Grunden handlar ju om mötet och att vi lär känna varandra. Robert nämnde det här att vi har ju en samtalsguide som grund som då Mentor International har tagit fram. I mitt fall blir det också generationsmöten, att man upptäcker att ja, jag kanske kan ge någonting som de inte har tänkt på. Därför att jag har gjort en väldigt massa misstag och en väldigt massa erfarenheter under de här åren. Det är väldigt lätt att bli engagerad. Man får så mycket tillbaks. Man kan bidra med kunskap, men det är fortfarande adepten som har sin dröm och sin vision. Genom vägledning av min mentor så har jag till och med fått uppdrag i mitt företagande.